Pons Institut har utvecklat en avancerad kräm lätt som en dagkräm och på samma gång rik på näringsämnen som en nattkräm. Pons nya Hydro-Nourishing Cream. Den återställer inte bara hudens fuktbalans. Din hud tillförs även välgörande ämnen dag och natt när den behöver det som bäst. Din hud blir fuktmättad, mjukare och får en fin lyster med Pons nya Hydro-Nourishing Cream. No one treats your skin like Pons.